fecha ya ha comenzado la ceremonia del Día Nacional de Suecia, hoy miércoles 6 de junio, donde se va a entregar a los nuevos suecos un certificado donde dirá que él o ella a partir de hoy tiene la nacionalidad sueca.
ska vi med Jan Åström och Pinters hjälp sjunga nationalsången. Välkommen Jan Åström. Du gamla, du fria, du fjällhöga nord, du tysta, du glädjerika fön. Jag hälsar dig vänaste land och på jord, din sol, din himmel, dina händer gröna. Din sol, din himmel, dina händer gröna. Du tronar på minnet från fornstora dar, du är att ditt namn flög över jorden. Du vet vad du är och förblir vad du var. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Thank you.